Hej! Och shit, hur sjukt är det att jag är i Sverige igen? Jag har liksom inte ens fattat det själv. Men, det är inte det vi ska prata om idag. Vet ni egentligen hur länge jag har bloggat? Nu är det alltså snart 2015 och jag började blogga 2008. Vilket är sjukt länge sedan. Jag var 18 och tänkte att, blogga kan väl vara kul. Det är klart att jag också vill leva på min blogg. Kommer aldrig att hända. Nej. Bloggade fantastiskt dåligt första halvåret. Fattade ingenting. Skrev något inlägg i veckan och bara, varför läser ingen min blogg för? Den är väl bra, eller? Jag gick in och läste den själv och insåg hur dålig den var. Den var så dålig. Och just då så blev väl min drivkraft liksom... Jag såg ju andra bloggare bara så här, skenade iväg, blev sjukt framgångsrika. Det var väl det som sagt var min drivkraft då. Och jag bara, jag ska också göra det. Jag kan, tror jag. Vet inte hur, men jag kan. Och då började min blogg ändå så här växa lite. Dels för att jag la ner sjukt mycket tid och energi på den. Och dels för att jag gjorde det förbannat bra, helt enkelt. Får man säga så? Nej, men jag började kommentera andras bloggar. Och de började kommentera mina bloggar. Jag svarade på alla kommentarer. Vet inte varför jag viftar med armarna. Jag måste by the way visa, alltså när jag flyger flygplan så fryser jag sjukt mycket om fötterna. Så jag köpte till världens finaste strumpor innan jag åkte. Och nu har jag haft dem sedan i onsdags. Fräsch tjej, kanske inte. Vart var jag? Jo, sociala medier överhuvudtaget. För när jag började blogga så var inte sociala medier så himla stort egentligen. Men sen, 2011, någonstans där tänkte jag att men Instagram är coolt. Det är så kul tycker jag, för att olika sociala medier gör att man kan uttrycka olika saker. Det är därför jag inte bara håller på med en, utan jag har både bloggen, jag har Instagram och jag har sen inte jättelång tid tillbaka, men ett tag tillbaka också YouTube. Vilket har blivit min favorit. Jag tänker såhär, på bloggen uttrycker jag mig mest i skrift. Instagram så kan jag bara uttrycka mig i bilder och kanske något roligt citat eller någon rolig emoji. Till exempel en appa. Ja, och bilder. Och sen som sagt min favorit där jag verkligen kan visa att woohoo, jag är jag och jag kan få en bättre kontakt med er. Nämligen YouTube och rörlig bild. För visst, i skrift kan jag väl till delvis visa vem jag är. Fast inte på bilder. För jag tänker så här, kolla på min Instagram. Bara bilder på mig själv. Och så självgod och självupptagen är inte jag egentligen. För jag vet att de flesta som följer mig på Instagram, de följer mig på bloggen och de följer mig på YouTube. Vilket gör att ni vet hur jag är i både skrifttal och bild. Ja, det är så bra. Jag älskar mitt jobb och hur mitt liv har blivit sen jag började blogga, sen jag började instagramma, sen jag började med YouTube. Och jag har fått så mycket möjligheter, jag har träffat så fantastiska människor. Därför är jag så otroligt nöjd och stolt över mig själv och tacksam till er för att det är ni och jag som har gjort det här möjligt. För tillsammans är det liksom, utan er så hade inte jag varit någonting. I början var andra bloggare min drivkraft, men när jag blev stor och sen jag blev stor så är det ju ni som är min drivkraft och det är ni som gör att jag vill gå upp på morgonen och göra ett videoinlägg eller ta en konstig eller bra bild. En annan sak som jag älskar med sociala medier, det är att man kan följa sin egen resa från början till slut, mitten, allt. Alltså det är en obeskrivlig känsla att verkligen lyckats med eget företag, ett eget varumärke. Det är verkligen det bästa jobbet i hela världen. Jag kan inte tänka mig ett bättre jobb, eller en bättre möjlighet, eller en bättre chans att bara visa vem man är och nå ut till folk på det sätt man vill. Det roliga nu är ju, det finns ett företag som heter Skånemejerier och jag hoppas verkligen att ni har druckit deras mjölk. Det är den bästa mjölken i livet. Jag vill tipsa er om en tävling som Skånemejerier har. Att få skapa ett eget företag inom sociala medier. Aj. Så en chans för er att lyckas med det ni vill. Hur bra? Och det ni måste göra då, det är att presentera er idé. Ni kan presentera den i text, i bild, i film. Alltså det är helt upp till er. Och ni kan tävla fram till den 11 januari. Vet ni vad? Det bästa är att ni bara läser om den. Ni hittar information på www.skånemejerier.se/socialmediashowoff. Jag länkar den nere i menyn också så att det blir lättare för er att hitta. Så gå in och läs reglerna om hur ni tävlar. När ni har en sjukt bra idé, skicka in den. Och sen väljer Skånemejerier ut 8 stycken bidrag
som kommer få bjudas in till en audition på ICA Liljeholmen. Det är förslag som vinner får 100 000 kronor att starta ett eget företag med. För jag fattar, ni vill lyckas inom sociala medier, eller hur? Ja, det är klart att ni vill. Dessutom får ni 100 000 kronor och hjälp av Skånemejerier att följa er dröm. Så att in på länken som ni hittar här nere och delta i tävlingen och bli ascool inom sociala medier. Eller hur? Jag hoppas att ni deltar i tävlingen för att det här är verkligen en sjukt bra chans för er. Och jag skulle bli så lycklig över att se någon av er lyckas. Så in och tävla och vi ses snart igen. Hejdå! In och delta i tävlingen!